går det. Barney. Yeah. Barney Gumble. Du fick igång TV:n. Kunde du? Vad ska vi nu? Maten. Mm, gott. Det är inte varje dag man går in backstage. Det är så jävla kul, det är inte som man tror. Ja. Smakar bra med mat. Tar nu 300 bullar. Det kan ju inte bara vara lax. Två pappar syns där. Skojar. Ja, två pappar syns. Men laxen, är det bara lax? Ja, men det är laxspett. Men det måste vara kyckligt. Ja, det är att man ska inte snacka med dem. Är du hungrig? Är du hungrig? Nej, jag är rätt så. Fast jag har ätit lite chips. De är goda. Det var sour cream. Sitter vi i bussen, tittar på danspasskampen. Och är jättebesvikna. Våra skånska kollegor fick jätteris och rosen. Det är som vad händer din kropp när hon sa Titanic, Micke? Jag hade hellre sett highlights. Kolla vad ni är för töljor. Du kan väl demonstrera dem? Ja, jag får ringa först. Så, sitter du precis? Det är så kallade recliner för töljor. Ja. Bara som i vänner. Oh. Så man ut den och sen bara... Oh. Oh. Sen sover man. Tycker du det är bra? Det är mycket bra. Det är lite digg, för ni tur hade ju inte varit fel. Oh. Visa mig dancebands-looken. Som man säger, man strips. Nu har ni sett stolarna. Ni har sett soffan. Ni har sett Micke. Ni har sett Jonas. Nu ska vi se kylen. Det var jättebra låtval. Jag själv stänger också. Nej, men du missade. Ja, du fick mitt Micke. Vi har vanliga. Alltid innan en spelning. Skynda dig in. Då kör vi. Woo, vad roligt det var. Micke! Hur känns det? Det är inte något där trycket. Ja. Inte varje dag. Hur känns det? Du går inte det här trycket. Ja då. Ska vi jättegammalt, jättegammalt. Någon timme. Det är inte lätt för han heller ju. Eller hur? Nej.